Hej och hjärtligt välkomna till en helt ny video. Idag är det fredag och jag är väldigt taggad för det är jättefint väder. Jag ska cykla med mina polare och som sagt det är fredag. Idag ska vi testa snus. Jag var och handlade lite snus. Det är väldigt, väldigt många som har tipsat om den här. Ni har säkert redan läst titeln så ni vet vad det är för snus vi ska testa. Och ni som har kollat på min YouTube-kanal länge, ni vet att jag inte snusar vanligtvis och är väldigt känslig när det kommer till nikotin och andra hemskheter. Så det här kan ju spåra ur och det ryktas om att den här är ganska stark. Det står att den här är extra stark. Det är den här snusen vi ska testa idag. Och den här dosan är guldig och fin. Och det här är en G3 Wire. Och som sagt, det är jättemånga som har tipsat om den här. Och det är många som säger att den här smakar energidryck. Så nu ska vi ta reda på om den här är bra eller om den är dålig. Smakar den energidryck? Vad smakar den? Och han som jobbade i kiosken där köpte den här sa att den här smakar energidryck. Det står att det är en slim, white, dry, super strong. Så vi får se hur det här slutar. Jag kommer antagligen bli väldigt kallsvettig. Och det är jättekul det också. Nu kör vi. Nu fick jag rysningar här. Jag gillar inte snus. Alltså jag kan snusa men jag tycker inte det är jättehärligt liksom. Den doftar lite fruktigt. Nästan lite energidryckstoner. Alltså jag vet inte, det kanske bara är mindfuckad. Jag har ingen aning men åh, för fan, jag är orolig. Jag är alltså nervös och orolig när jag testar snus. Här har vi en prilla. Ja, den doftar lite energidryck faktiskt. Den doftar nästan lite Red Bull. Okej, det första jag kan känna nu är att den har lagt sig väldigt, väldigt skönt. Och det tycker jag är jättetrevligt. Det brukar jag påpeka i mina videos där jag testar snus. Att en snus som lägger sig bra under läppen, det är en bra snus. Sen kan det smaka ganska dåligt eller så kan det smaka bra. Men liksom, om den lägger sig bra så är jag glad. För då är det skönt, då är det behagligt att vandra runt med en snus under läppen. Och nu börjar det fan brännas här, helvete. Oh shit. Men den första smaken jag kände av när jag tog den här snusen, det var ju energidryck. Den doftar lite tobak, lite energidryck, men den smakar ju, och jävla vad den bränns, helvete. Åh fy fan, nu får jag lite såhär Siberia flashbacks va. Åh fy fan. Hela liksom käften bara dum dum dum. Hela ansiktet bara dunkar. Snart kommer hela själen domna bort och det är asnice. Jävla vad det bränns. Det börjar brännas på bra här. Men den, ja, oh shit. Helvete. Smaken kan vi börja prata om nu, för nu börjar jag känna lite smaker här. Den har en lite så här fruktig ton. Om det är lite energidryckston där. Nästan lite typ så här cider med smak av blandade bär. Ska jag jämföra den här och Siberia när det kommer till hur mycket den bränner, så är inte den här någonting. Den här bränner ganska bra. Det är liksom en, vad ska man säga, en habanero. Och en Siberia är ungefär en harakiri-korv. Jag testade harakiri-såsen för 2 veckor sedan när jag var lite småfull så här på krogen. Mina läppar domnade bort, så det var ju ett bra tecken. Men i alla fall, den här är faktiskt ganska god. Den här är väldigt så här frisk och fräsch. Känner nästan ingen tobaksmak alls. Den smakar lite bärigt, lite energidryck kanske någonstans där. Det är väl nästan bara det den smakar. Den har ingen speciell sälta liksom. Det brändes ett tag där men det gick över ganska snabbt. Det var ganska skönt ändå. Man känner ändå att man lever och man kommer igång. Det är ändå fredag. Jag skulle behöva en pilsner nu, för pilsner och snus gifter sig jävligt bra tycker jag. Jag börjar känna mina ben darrar lite. Jag är lite kallsvettig. Det kan vara för att jag har typ stängt fönster och det är typ 30 plus och jag har mössa och en jävla hoodie på mig. Men det spelar ingen roll. Jag börjar känna att jag blir lite så här små. Nu har jag haft den här snusen. Jävlar, skottlossning, fan vad rädd jag varit. Nu har jag haft snusen och tagit käften. Och nu ska vi sätta betyg på den här. Styrka kommer ge den här 7 av 10, för jag är väldigt svag. Så 7 av 10 är bra. Smak, ja den smakar lite bär, lite energi. Smakar ingen tobak. Så jag kommer nog ge den här en 5 av 10. Det var inte så mycket överraskning, smaker 50 spänn åt helvete. Och i behaglighet, eller vad man ska säga, i ligghet, den ligger jävligt bra. Den är bra på att ligga alltså. Om man säger så. Jag kommer ge den 7 av 10 när det kommer till att ligga skönt under läppen då. Och poäng överlag så kommer jag ge den här en 6 av 10. Det var en helt okej snus. Jag börjar bli väldigt yr nu. Men det var en bra snus. G3 Wire, Formula Plus, Super Strong. Ja, jag börjar bli lite yr och jag vill gå och lägga mig. Jag mår jätteilla nu. Åh fy fan. Jag är så jävla svag alltså, det är helt sjukt. Ni kanske sitter och skrattar åt mig nu, men det får ni fan göra. Ge mig en stödlike nu alltså. Men det var en bra snus. Det var mitt lilla test av G3 Wire Formula Plus Super Strong Energy Drink, eller vad det nu skulle smaka. Jag har ingen aning. Det är många sätt att smaka energi, lite energidrycksoner. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Prenumerera för mer snustester och andra härligheter. Och glöm inte att kolla min musikvideo som jag släppte igår. Young Vasby Takeover. Väldigt bra grejer. Yeah! Droppa gärna en kommentar. Skriv vad ni vill se i nästa video. Jag hoppas att ni får en trevlig fredag och en bra jävla helg. Vi syns när vi syns. Tack så mycket för att ni kollade. Mitt namn är Ludvig och jag har... Jag börjar bli yr. Godnatt. Fan, jag är alldeles svettig.